vi och puffar och fäser. När man kör en turbomotor, den behöver inte varma så väldigt mycket för att man ska få ut mycket effekt. Men det är så här att man varvar upp den till det elektroniska varvstoppet. Precis under där har man största effekten. Och då, precis innan man startar, gasar man upp lite grann och då har man det där gummit. Ja, nummer 128 som är en BMW 3-serien. Anders Davidsson. Vi som står på den tröda sina banan är ju färdigt. Vi ser att på en annan äldre resultat så har man alltså bortat dit. Där är det flödesrörelse på toppgrönen. Genom höger framfärd, vi ser efter bordet. Efter en viss tid. Och
förvånad säga: åh, titta, en golfmotor i bubblan. Sen köpte jag för mig, vill jag säga. Det var helt makalöst. Nu kan man nästan få höra lite då.